Hej och välkomna, mitt namn är Sven Usling och då ska vi prata om North Sea Hijack, eller Folks som den också heter. Den svenska titeln är dock något helt annat, nämligen Specialkommando med rätt att döda. Filmen handlar om Folks, en excentrisk antiterrorisk konsult som, när några oljeriggar blir kapade, blir inhyrd att hindra skurkarna. Bless your heart. What's it to be this time? More broken pipelines? Nothing so simple. Oil production platforms. Have you any idea how much they cost? Well, millions, I suppose. Hundreds of millions, and there are too many of them in the North Sea. We insure most of them, and the Navy and the Air Force aren't big enough to keep their eyes on them. So, what do you want me to do about it? Work out. What can be done if one of them is hijacked? Oh, don't the armed forces have some ideas on that subject? Undoubtedly, but an oil production platform isn't a building or an aeroplane. It's miles out to sea, and you can't approach it without being seen or heard unless you come from below. Filmen var en chans för Roger Moore och Anthony Perkins att spela lite mot deras vanliga typer. Roger Moore till exempel spelar Folks, en misogyn, kattälskande actionhjälte. Gentemot i Bond-filmerna där han spelar en misogyn actionhjälte. May I? No, you may not. I didn't know they had females aboard these things. Just 8 of us. Things are improving that way. A gigantic step backwards. Anthony Perkins spelar skurken, men förutom det båda har filmen faktiskt en rätt bra rolllista, med bland annat James Mason och Michael Parks i övriga roller. Skurken har hotat att spränga ett par oljeriggar, vilket kostat den brittiska regeringen mycket pengar, och det skulle lamslå deras ekonomi. Men regeringen förhandlar inte med terrorister, så hur ska de lösa problemet? Keeping the North Sea secure is like trying to keep a cornfield free of vermin, Prime Minister. We obviously have plans for dealing with a situation like this. We have Royal Marine Commandos and SAS units to deal with most kinds of hijacking. But there's not much we can do when there's a maniac on a ship at sea waiting to push a button the moment he sniffs danger. That production platform is the biggest ever built. It produces 300,000 barrels of oil a day. Renewing it at today's prices would be in the region of 15,000 million pounds. My God, that's a quarter of the defense budget. And that does not include the loss in oil revenue, the cost of the drilling rig and supply ship, nor the damage by pollution to the coastlines and the fishing industry. From the purely financial point of view, I'm afraid it would be better to accept their terms. Filmen är långsam. Det händer inte mycket, utan det är mestadels en massa snackande fram och tillbaka till upplösningen. Men det är nog ganska intressant. Folks är en överdrivet kvinnohatande man, vilket leder till några skratt. Och Perkins är alltid kul att se. Det är också intressant när hjältens plan inte alls går som planerat och han måste improvisera. Men till slut så räcker inte det och man hade önskat lite mer action. Som helhet är det en ganska underhållande historia vars långsamma tempo drar ner helheten. Betyget blir en 2.